Måndag 27 juli. Vi är på väg till Lidköping. Vi ska äta lite lunch och försöka fördriva eftermiddagen där. Får vi se vad vi gör, om vi bara går i stan eller om vi drar oss till Läckö. Då har vi fått lite lunch. Sova en stund. Här har vi torget, Lidköping. Och här har vi rådhuset. Och så. Ja, så här ser det ut på torget i Lidköping. Vet inte vad han har. Om vi har tänkt oss att göra, kanske ut till Läckö, kanske. Vi får se. Nu har vi åkt till Läckö slott. Men det är sån där betalparkering och fasen. Och vi har ju varit på Läckö slott förut, så vad ska vi in där för? Nej, vi betalar inte för det. Vi tar kort, vi visar på här. Läckö slott. Nu är vi vid spiken. Och här har vi druckit kaffe. Ätit glass. Gott, gott. Solen skiner lite fint här. Jätteskön temperatur. Jättefint här. Ja, och strax så ska vi åka hem till Skövde. Då är det torsdag. 30 juli tror jag det är. Och idag håller vi på att leta checkpoints. De sista som släpptes i juli. Och nu är vi alltså i skogarna bakom kärnsjukhuset i Skövde. Nu ska vi upp för lite här. Här har vi aldrig gått fram på, ja. Vi har hittat 2 stycken kontroller redan. Ja, nu har pappa och jag varit ute och gått i skogen och letat kontroller i 2,5 timme. Och det var 9000 steg. Tog det för oss att hitta, vi har 8 kontroller, eller 9, jag kommer inte ihåg. Men en del, det var de 2 sista kontrollerna. Oj, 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 vad vi letar. Nu är vi på väg till våra cyklar som står någonstans här nere. Alltså vi har KSS här bakom oss. Så, vet ni var vi är någonstans? Då är det fredag, 31 juli. Sista dagen. Nej, sommaren är inte slut. Det har bara gått 2/3. Oj, vad mörkt det blev där. Jag får gå in så eller? Vi ska ha kräftskiva här idag. Och vädret är på sin bästa sida. Men det kanske är lite blåsigt. Så ser det ut. Kräftkalas. Attiraljerna är på plats. Och här ska vi sitta. Och där har vi kräftgilanger. Så. Jättebra. Nu väntar vi bara på gästerna som ska komma om typ 10 minuter. Ja, nu har gästerna kommit och det är alltså Tore, Sylva, svärfar, pappa, farfar. Så det är Birgitta Blomqvist och Rolf. Samma folk som på midsommarafton. Ja, så nu sitter vi här och det är bara början. Ja, nu har vi avverkat förplocket, förrätten, och nu har vi kommit till kräftorna, och det är hatta, det är hela alltihopa här, och kräftorna ser ni där. Jag går tung! Tore har sett som humle och dumle. Det är liksom det. Hon var så liten, hon var så frusen, hon hade istappar under musen. Han var en tom en, han var en tom en, var med då? Ja, han var han var en tom en. Kan inte du hjälpa oss? Han var en tom en. Jag filmar det här, det vet ni va? Åh, nej, nu stänger jag.
Han var en lång, han var en lången, han var en tången. Han hade jordkockle under pången. Klungelungelungelunga. Broder Jakob, broder Jakob, sover Jakob, sover Jakob. Broder Jakob, broder Jakob, klockorna det ringa, klockorna det ringa, ding ding dong. Nej, det blir fel. Dong, ding ding dong. Ja!